Den här utbildningen är det roligaste jag har gjort i mitt vuxna liv, kan jag säga. Mest utvecklande också. Man går igenom en väldig process med sig själv och tillsammans med andra. Det här är en tvåårig utbildning som om man läser på helfart. Och den består av en hel radda med delkurser. Till exempel i år så har vi en inriktning mot KBT och neuropsykiatri. Då innebär det att en hel del veckor läggs på de områdena. Vi pratar också om beroende. Vi pratar om att arbeta med ungdomar. Mitt jobb som jag har idag, det är väldigt givande, för att när jag ställer upp för anhöriga, jag finns till för dem i stödsamtal, vi har anhöriggrupper som har väldigt mycket tillbaka. De är väldigt tacksamma och så att det är hemskt givande, det här jobbet, det kan jag säga. För oss som ska anställa människor som har gått utbildning är det ju viktigt att utbildningen hör ihop med det man ska jobba med. Och där är ju de här LIA-perioderna, lärande i arbete, viktiga. Studenten får komma ut och se vad som krävs, prova sin yrkesroll och alltihopa. Jag valde att första året vara i Stockholm faktiskt tillsammans med en diakon. Vi var ute och gav hemlösa mat och sånt, och det var väldigt gripande och givande. Sen var jag även här på HRC, här på CVL, Hudiksvalls resurscentrum. Det är många av de studenterna som jag har mött från den här utbildningen som säger att i min vardag får jag göra skillnad. Och det är jag väldigt glad för.